Nu får hela glaset. Nu måste de blåsa. Ja. Här på Hovet. Vaktmästare. Verkar vara förberedda, för de kommer på den bortre sidan med en plexiglas ersättare. Ja, det är ju glaset, går det i ett hål som du ser i glaset på det där sättet. Det är inte i skruvarna som skarvarna, utan det är rakt. Det ser vi rätt tydligt att det är. Så det, att, det där skulle ju kunna gå ganska illa. För Erik Engström är ju inne med huvudet där. Alltså, kanske fastnar något.